Välkommen till Medeltida musik med Nomemus, Nordisk Medeltida Musik som är en festival som jag, Lars Jonsson, producerar och är konstnärlig ledare för. Den äger rum i Söderköping varje år. Men nu ska vi gå in och lyssna lite och prata lite om den medeltida musiken och dess instrument och annat. Så att häng med in i min studio här ute på landet. Ja, idag ska vi prata lite mer om musiken under 1200-talet och närmare bestämt en speciell samling av musik som är berömd från södra Europa, i nuvarande Spanien, som heter Cantigas de Santa Maria. Och den är spännande också för det finns en massa fina bilder och manuskript, noter, bilder, texter bevarade till eftervärlden. Så där kan man se hur instrument såg ut och lite hur man spelade tillsammans. Både vad ska man säga, västerländska eller europeiska människor och judiska och moriska, alltså araber, som levde i det här området då, i nuvarande Spanien. Men först lite då om den här samlingen, Cantigas Santa Maria. Den är alltså från andra halvan av 1200-talet. och han som låg bakom den var en väldigt speciell person. Han var kung i ett rike som motsvarade Kastilien. Han hette Alfonso den vise, El Sabio. Alfonso den vise, han hade ett stort hov med musiker och dansare och andra kulturutövare. Och det var han som såg till att samla ihop det här manuskriptet av sånger, alltså kantigas. Och han har själv författat en stor del av det. och han prisade då jungfru Maria i det här. Det var hyllningar till jungfru Maria som var en viktig figur, en viktig legend i 1200-talets Spanien och i 1200-talets Europa. Så här handlar det om de mirakel och under som jungfru Maria utör, utövar bland folket. Och Det kan vara alla möjliga sammanhang. Det är ganska brokig blandning och det kan vara för högt och lågt. Inte bara i de fina kretsarna. Alfonso var även en stor intresse av spel och schackspel och andra sällskapsspel har han skrivit om. Och han har också skrivit om astronomi, och lagar och juridik. Han var en mångbildad person. De här kantiga då, det är sammanlagt 425 stycken i de mest omfattande manuskripten. Det finns flera manuskript och de är inte exakt likadana men de är, kompletterar varandra. Och förutom att det då är en stor samling av mirakelsånger och undersånger. Miragres, som det hette. Så är det också Cantares de lor. Eller Cantigas de lor. Alltså till Jungfru Marias lov. Lovsånger till Jungfru Maria. Var tionde sång är en sån lovsång. Språket här är inte det vi är vana vid som spanska. Utan det var det språk man använde, det språket som talades i Galicien, i norra Spanien galiciska. Det liknar portugisiska, eller blev så småningom portugisiska kan man säga. Så det är lite ett annat poetiskt språk som man tyckte om att använda i samband med sånger och dikter. Väldigt klingande vackert. 1200-talet i Spanien var som sagt väldigt mångkulturellt. och Det bodde ju och härskade även arabiska folk i den södra delen av den här halvön. Och Det påverkade ju mycket kulturen, så det här blev ju en blandning av möten mellan olika kulturer. Och Det kan märkas i poesin, som ibland är inspirerad av arabisk poesi med den sortens versmått och så. Det kan lite grann också märkas i musiken, om inte jättetydligt. Men det finns också förstås i de instrument man använde och Det syns ju på bilderna i det här manuskriptet då, att det var arabiska musiker, judiska musiker också och sådana instrument som kommer från de kulturerna. Så det var ett viktigt inflytande från Orienten. Alfonso såg sig som en trubadur, jungfru Marias trubadur och tillbidare. Och Han var influerad och påverkad också där av de så kallade trubadurerna från Frankrike, eller södra Frankrike, som då egentligen hette Provence eller Occitanien, Languedoc. Den kulturen, där var man väldigt skicklig på att skriva lovsånger och dikter till kärlek. Och det var en stor inspirationskälla för honom. Så att han omvandlade kärleksdikterna, de sinnliga dikterna, till en mer förfinad sakral, alltså kyrklig lovsång också. Men han tyckte också om att dikta kärlekssånger, så det har han också gjort i andra sammanhang. Och, det fanns också influenser från alla möjliga håll i den här musiken. Så att han ville på något sätt samla ihop någonting som var omfattande för stora delar av Europa. Han hade höga ambitioner, Alfonso. Han ville också bli härskare för stora delar av Europa, men det lyckades han inte med. Han var inte så bra på maktspel och storpolitik och sådär. Men han tyckte om att bjuda in musiker, artister och kulturpersoner från all världens hörn som kom till hans hov. Och det kan man också märka lite i den här Cantigas-samlingen. Då ska vi ta och lyssna på ett musikexempel ur den här samlingen kantigas och det blir sången nummer tio. Och det är då en av de var tionde sånger som är då en lår, alltså en hyllning till jungfru Maria. Och Den här sången börjar, där refrängen går, Rosa das Rosas. Det är alltså en liknelse om Maria, Jungfru Maria som en ros, den vackraste av alla rosor, den största av alla rosor. Det ska vi lyssna på nu. Vi skulle komma in på något instrument då, som exempel så vi kan få lite mer konkret kanske känsla för vad de gjorde, de här musikerna och den här musiken. Men här har jag då en harpa. Och vi kan se då en bild i Cantigas-manuskriptet på två män som sitter och spelar harpa. Det är ofta bilder på flera människor tillsammans som samspelar här. Och vi kan tänka oss att de egentligen hade ännu större ensembler på kanske fem och tio musiker tillsammans. Riktiga orkestrar. Men harpan då är ju ett väldigt gammalt instrument. Eh, kanske det all allra äldsta som vi känner till. Eh, sen är det då besläktat med det som brukar kallas för lyra. Och man vet inte riktigt, riktigt hur man ska dra gränsen där mellan lyran och harpan. Men principen är ju det här att man spänner strängar mellan träbitar och får ett ljud av det, resonans. Harpan är ju då den trekantiga varianten. Och den sägs ha utvecklats av irländarna, kelterna, någon gång kanske under 6, 7, 800-talet. Så det är långt tillbaka. Men irländarna är berömda harpspelare och det är de fortfarande. Så den kulturen lever ännu i deras folkmusik. Harpan här är då den typiska, bland de typiska knäharporna som man säger, som man använde på medeltiden. Helt enkelt för att de var små och portabla och kunde spelas i knäet så här. Den här har 22 strängar. Antalet strängar varierar från kanske 17, 18 och uppåt till en 25, 30 någonstans. Nu är ju det här en modern variant så den har nylonsträngar. På, om det skulle vara ett mer äkta tidstroget instrument så skulle det ha sensträngar, senor från termar eller något liknande. Det här är alltså då stämt diatoniskt, kallas det för. Det är inte alla toner som vi är vana vid i den kromatiska skalan. Utan det är en diatonisk skala, ungefär som de vita tangenterna på en klaviatur. Sen kan man ju stämma det i olika, lite olika tonart på det sättet också. Man kan spela modalt efter olika skalor. Och Det finns ett system för det i den gamla musiken. Så här kan det låta när harpan är stämd i en modalt frygisk skala, så kallas den. Och sen utvecklades ju harpan med tiden och blev större och större. Och, eh, idag har vi den ju i de stora orkestrarna och då kallas det för pedalharpa. För då finns det pedaler som kan ändra då stämningen i olika tonarter. Och så. Så det blir en helt annan typ av instrument. När vinden blåser genom harpan så blir det ett mystiskt svävande ljud av strängarna som vibrerar. Det har väl också bidragit till att harpan har blivit och varit ett sagans och mystikens instrument. Det går långt tillbaka i tiden, ända till kung David som spelade och lyckades överleva delvis genom sitt harpospel. Vi har de keltiska barderna i de keltiska, dimmiga bergen och de sagor som finns i den traditionen. Så där kan man hämta inspiration för att spela på det här lilla instrumentet.